Uppdrag granskning kan idag avslöja helt nya uppgifter i det uppmärksammade fallet med en våldtäktsdömde man som fick 840 000 kronor i skadestånd från staten. Ja, det pass som används för att bevisa den dömdes ålder innehåller fel. Något som varken polis eller åklagare har uppmärksammat. Det var i augusti förra året som en man dömd för grov våldtäkt fick ett skadestånd på 840 000 kronor. Pengarna betalades ut efter att mannen beviljats resning av Högsta domstolen och fått sitt fängelsestraff sänkt då han övertygat rätten om att han var minderårig då brotten begicks. Uppdrag granskning har gått igenom den bevisning som finns gällande mannens ålder och det visar sig att bara en enda handling innehåller ett foto på gärningsmannen, ett syriskt pass. Det finns ju vissa grundkrav för att det ska anses vara en ID-sökade handling. Bland annat så ska handlingen innehålla ett fotografi av innehavaren. De här dokumenten då, de är ju inte på något sätt identitetsstyrkande. Hur tänkte ni kring det? Ja, jag kan egentligen inte säga mer än att vi bedömde att de talade i viss utsträckning för att han hade den lägre åldern, att det var honom det gällde och att det fanns ett visst stöd för att de här dokumenten var äkta. Enligt Migrationsverkets dokumentgranskare är det endast passet som kan godtas som ID-styrkande handling. Och passet stämmer inte. Om gärningsmannen har den åldern han uppger borde giltighetstiden vara längre än vad som nu står. Men när dokumentgranskaren påtalar detta för utredarna händer ingenting. Men du fick inga följdfrågor på detta då? Som nej, då ska det ha funnits i protokollet. Jag kan faktiskt inte svara på det nu utifrån den uppgiften. Ni släppte det hon sa. Det här kan vara ett falskt pass och så släppte ni det. Mm. Och sen fick vi det ju granskat och då fick vi det, en uppgift om att det skulle vara äkta. Från en anonym källa inne på passmyndigheten i Damaskus får vi veta att den felaktiga giltighetstiden kan vara ett tecken på att underlaget till passet inte är korrekt. Trots det har gränspolisen godkänt passet som äkta. Vi utför teknisk undersökning bara på själva handlingen. Vi utför inte utredning på informationen och sånt. Okej, ni tittar bara på det rent tekniskt. Självklart, vi utför teknisk undersökning. Vi är dokumenttekniker, inte utredare. Ja, god morgon, klockan är 7:08 och ni som har följt oss under morgonen har sett i nyheterna att Uppdrag granskning idag har ett uppmärksammat fall som handlar om två våldtäkter och två grova våldtäkter, en dömd gärningsman och så ett stort skadestånd som han har fått. Mm, 840 000 kronor fick den här mannen i somras för att ha suttit fängslad för länge. Men nu har UG granskat bevisen som ledde dit och det finns frågetecken kring mannens påstådda ålder. Sofia Giovaridis, reporter på UG. God morgon, välkommen hit. God morgon. Det är en del turer här, ska vi väl säga. Om vi börjar med början, de här våldtäkterna, de var brutala. Ja, det var ju grova våldtäkter begångna av flera män. Och en var dessutom innefattar kidnappning. Man höll kvinnan i ett nedlagt, nu inte använt soprum över hela kvällen, natten och fram till eftermiddagen dagen därpå då polisen kunde frita henne helt enkelt. Och ett annat fall, då var det en kvinna som medan fick ett inbrott i sin lägenhet. Petra. Två män. Precis, där bröt sig två män varav den ena är den yngste brodern då, som vi pratar om hela tiden. Vi ska prata mer om honom, men vi ska lyssna på Petra för du träffat henne då, ja. En av de här drabbade kvinnorna. Och jag skrek jättemycket. Och så medan, och även om jag skrek så de vill att jag ska tysta ner mig. Jag vet inte, jag kan inte säga att det hade pågått 2 timmar, 3 timmar, jag vet inte. Men att de hade samlag, att de har hunnit ha samlag med mig och gjort allt detta, så det är det som hade varit. Plus de hotade mig för att innan de stack, så de stack på dörren. Och de tog nycklarna och de hotade mig att om jag kommer att berätta till polisen, de kommer att döda mig.
En fruktansvärd vittnesskildring naturligtvis. Hon var ju där, herregud. Ja. Mannen döms då till fängelse. Ja. Hur stark var bevisningen? Nej, men den var ju väldigt stark. De hade ju DNA på honom. Och dessutom så erkände han en av våldtäkterna, vilket han sedan tog tillbaka. Men han dömdes i alla fall som 18 år, trots att han hävdade att han själv var 16 när brotten begicks. Och han satt av sitt fängelsestraff. Och när han var klar med det så lämnade han in nya dokument som skulle bevisa att han var 16 när brotten begicks. Det blev en ny, han fick resning i Högsta domstolen, tillbaka till hovrätten. Och då ändrade sig hovrätten och sa okej, han kanske var 16 år. Och då har han redan suttit för länge i fängelse. Och får ett saftigt skadestånd som JK beslutar om. Mm. Det var ju över 800 000, bara så vi förstår, vad fick kvinnorna som utsattes? Ja, kvinnorna har väl i princip inte fått någonting. De har ju, det fungerar ju så att får du ett skadestånd